Hej igen, jag tänkte vi skulle ta och eh, prata lite grann om kryptoanalys av olika slag. Kryptoanalys handlar ju till stor del om att knäcka koder och eh, jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på olika typer av kodknäckning. Kodknäckning som naturligtvis är ett lite svårare kapitel än vad att hitta på och skapa koder är. Så, hur gör vi då för att knäcka en kod? Om vi får ett meddelande och vi vet att det här meddelandet är krypterat, det är skyddat på något sätt, så behöver vi ibland kunna låsa upp det här meddelandet. På något sätt så behöver vi kunna knäcka den här koden. Vi behöver göra kryptoanalys av det hela. På vilket sätt som vi gör våran kryptoanalys så beror det på vad har vi att jobba med? Vad är det för metod vi kan använda oss av beroende på vad, vad ska vi knäcka för någonting? Vad, vad har vi att tillgå? Det finns olika metoder för det där, sex stycken olika metoder. Vi kallar dem för bruteforce-metoden. Där vi helt enkelt bara gissar i, på ett logiskt sätt förvisso, men vi gissar i blindo så att säga. Om vi ska knäcka ett lösenord så gissar vi på att lösenordet är A. Sen gissar vi på B, C, D och så vidare. Sen när vi har kommit till slutet av alfabetet så gissar vi på AA, AB, AC och så vidare. Bruteforce-metoden är en metod som med 100% garanti alltid kommer att funka. Men av förståeliga skäl så kan Bruteforce-metoden ta väldigt, väldigt, väldigt lång tid. Den kan bli klar på en sekund och den kan behöva 100 triljoner år på sig. Det är svårt att säga på förhand, det beror sig på hur skyddet är skapat. Men bruteforce metoden i alla fall den fungerar alltid. Kruxet kan vara att det tar väldigt lång tid för den att faktiskt fungera. Eh, vi har en metod som vi kallar för cyfertext-metoden när vi har en kryptosträng. Known-plain text, där har vi en klartext och utifrån den här klartexten så kan vi då försöka oss komma fram till vad kryptotexten är. Så att vi har klartexten och kryptotexten och det vi vill kunna göra är att kunna ta fram ett annat krypterat meddelande. Vi har ett par så att säga av, av kryptotext och klartext. Om vi har en viss klartext så vet vi vilken kryptotext som blev genererad utifrån den här klartexten. Eh, nästa variant är Chosen Plain Text. Där kan vi då välja klartext och se vad det blir för kryptotext eller vi kan använda Chosen ciphertext. Det betyder att vi kan välja kryptotext. Vi har ett klartextmeddelande och vi kan välja kryptotexten. Och sen så har vi ja, en del andra varianter också men det där skulle jag nog säga är de viktigaste. Det att komma ihåg är att vi kan inte använda någon form av standardmall för att knäcka ett krypto. Olika krypton kan knäckas och det som det framförallt beror på är vad har vi att jobba med. Vad är det för verktyg som vi så att säga har i verktygslådan och det är de verktygen, de verktygen som ger den metod som jag tänkt att använda mig av för att knäcka ett meddelande. Om vi tittar på ett vanligt sätt att knäcka meddelanden förr i världen så finns det någonting som heter statistisk frekvensanalys. Om vi har en tillräckligt stor mängd av ett skiffer som är krypterat med exempelvis cesarskiffret, om vi nu backar tillbaka klockan en aning. Cesarskiffret bygger ju på att vi ersätter en bokstav med en annan. Om vi analyserar större texter så kommer vi att se att alla bokstäver i det engelska alfabetet inte framträder lika ofta. Bokstaven E är till exempel betydligt oftare förekommande än bokstaven X exempelvis. Den här informationen kan vi nyttja och göra en analys av hur vanligt förekommande olika bokstäver är. Vi har en tabell här uppe i blått i bild och det man har gjort med den här tabellen är att man har tittat på större texter och kunnat göra ett litet stapeldiagram över hur frekventa vissa bokstäver i det engelska alfabetet är. Vi ser till exempel att ungefär 12,5 av alla bokstäver i en text är bokstaven E, det vill säga bokstaven E är väldigt vanlig bokstav. Om vi då får ett meddelande som är krypterat med hjälp av Caesarschiffer, om vi då hittar någon bokstav som verkar framträda i ungefär 12 procent av fallen, så kan vi då gissa oss fram till att den här bokstaven troligtvis är bokstaven E. Om vi tittar på den näst mest förekommande bokstaven, då har vi bokstaven T. Eh, T framträder i ungefär 9% av fallen. Ungefär 9% av alla bokstav, bokstäver i en engelsk text är just ett T. Om vi hittar någon bokstav i ett eh, substitutionschiffer som verkar framträda ungefär 9% av gångerna så kan det mycket väl vara så att den bokstaven är just ett T. Genom att plocka ut några bokstäver så har vi kanske snart kommit fram till hälften av bokstäverna i det här krypterade meddelandet och genom att titta på texten så kan vi troligen lista oss fram till vad resten av bokstäverna är. Så det finns många olika metoder att använda sig av för att komma fram till vad är klartexten när jag bara har kryptotexten. Men vi ska inte glömma av att det faktiskt finns andra metoder också. Den här tycker jag plocka ner en lite grann på jorden. När man har suttit och jobbat med krångliga krypton. Ta och eh, spendera ett litet ögonblick på den här bilden och eh, eh, som kryptonörd så måste jag säga att det ligger en hemsk sanning begravd någonstans i den här seriestrippen från XKCD. Jag tycker den är ohyggligt bra och den förklarar lite skillnaden mellan verklighet och teori vad det gäller kryptering. Så, det där var en liten introduktion till hur kryptoanalys kan gå till, det vill säga hur gör vi för att knäcka koder? Vilka olika verktyg är det som vi kan använda oss av för att kunna knäcka en kod? Jag tänkte vi ska ta och fortsätta resan genom kryptering om ett litet ögonblick, men det kör vi på i nästa del. Tack!